طول 68 لسك هنا ري اودر اكس ينوم اكس سترم 2 سترم 3 ينوم اكس اللي كما ات دو ام جي ان بلير اكس فوق اكس سترم 2 سو في ملتبلسار الت med mgn så har vi x multiplicerar med x subtraherar med 2 genom x subtraherar med 2 subtraherar med 3 multiplicerar med x subtraherar med 2 genom x är lika med x subtraherar med x genom x multiplicerar med x subtraherar med 2 i parentes. Den här blir 1. Så har vi x upphöjt till 2. Och sen den här blir 1. Så har vi negativ 3x. Är därmed 6. Den här. Är lika med x upphöjt till 2. Subtraherar med 2x. Som ni har sett nu kanske den här är 0. Men jag ska visa ändå. Subtraherar vi båda led med x upphöjt till 2. Så att vi ser allting. Som jag gör. Så blir det. Där är. Så den som är kvar är negativ 3x, är därmed 6, är lika med negativ 2x. Den här är mindre, så adderar vi 3x, adderar vi 3x, så den här är 0. Då har vi x är lika med 6. Så vi testade också, så har vi 6 genom 6 subtraherar med 2. Så tar vi 3 genom 6 är lika med 1. Den här är 6 genom 4. Så tar vi här med en halv är det. Är lika med 1. Det här är 3 halv. Så tar vi en halv. Är lika med 1. Det här blir 1 ju. 2. Genom 2 är lika med 1. Då blir det 1. Ja, det passar. Ska vi titta på B. Vad är B nu då? 1 genom x subtraherar med x upphöjt till 2. Subtraherar med 1 genom x. Är lika med 0. Och då. Vår mgn är x och x subtraherar med x upphöjt till 2. Så multiplicerar vi alla. Har vi 1 multiplicerar med x subtraherar med x upphöjt till 2. Genom x subtraherar med x upphöjt till 2. Subtraherar med 1 multiplicerar med x. Det vill säga med x subtraherar med x upphöjt till 2. I parentes kanske kan jag säga också. Genom x är lika med 0. Jag grupperar den så får vi den 1. Så har vi bara x kvar där. Subtraherar med den här blir 1. Vi har negativ där emellan så har vi negativ x. Adderar med x upphöjt till 2 är lika med 0. Den här är 0. Så x är lika med 0. Och det finns inte. Därför 1 genom 0 subtraherar med 0 upphöjt till 2 är lika med 0. Är lika med 0. Så det här är falsk rot. Vi ska kolla facit. 1261. Och ekvationen saknar reella lösningar. X är lika med 0 är falsk rot. Står det där.